plus 20. Från Drottningtorget till Stora Björn i Bergsjön. John Collins mötte oss på hållplatsen. Och vi gick till hans hus med utsikt över Göteborg. Han bjöd på god kyckling, potatis och morötter med chili. När vi åt kom även han Sofie och fick lunch. Sedan vandrade vi till Klara och djupa Bergsjön innan vi åter tog buss 21 till Svingen och Ann. Sofie glömde sin mobil. Vi bytte till spårvagn 6 och åkte till Korsvägen där vi träffade Anki och Bosse åt italienskt och Pecolia på Södra vägen dit Susanne.